Välkomna allihop. Jag heter Tommy Hjort, jobbar för Sandvikens vänner. Vi har nöjet att gästas av Dick Benton. Han får presentera sig själv, men nu blir det mycket järnverk, teknikhistoria, Bessemerprocess. Jag lämnar helt enkelt ordet till Dick Benton. Välkommen Dick. Tack så mycket. Tack Tommy. Som sagt, jag heter Dick Benton, engelsman. Bosatt ganska många, egentligen en stor del av mitt liv i Sverige, men det hörs ganska snabbt att jag kommer västerifrån. Jag tycker mitt liv i alla fall är mycket tillfällighet och att jag hamnade i Sverige beror på ganska många saker. Bland annat min fru Lill som sitter där, det var första kontakt. Men dessutom, jag har en ganska udda utbildning och det var till min fördel. Jag har suttit i rummet på sidan om Pelle där i ett par år. Peder och jag jobbar på sågverktyg och korrement. Men jag misstänker att de vet inte vad min bakgrund är. Jag växte upp mitt i England och som så många jag upplever det nu med vår äldsta barnbarnet. Hon vet inte alls vad hon vill plugga och det var samma sak för mig. Av en ren tillfällighet eller misstag eller jag vet inte. Jag hamnade på universitet i Sheffield, storstad. Och hamnade på av allting metallurgiska avdelning eller fakultet. Än så länge det låter kanske ganska bra för kvällens övning. Men jag bör kanske avslöja lite annat. Att vad jag läste i universitet var glas, inte metall. Och ta den här snabbt, det är lite snedsprång. Den här är en flaska som vi upptäckt på Vin- och spritmuseum i Stockholm. Vi hade fått en presentkort för en övning där. Provning. Och jag var fascinerad. Jag jobbar med glas i många herrans år. Men aldrig sett vad jag tycker är sådana fin glas. Sen följer vi de olika antikvitetsprogram, bland annat den engelska. Och plötsligt dyker upp den här flaskan. Och det visar sig att själva mönster här är av Lalique. En av de mest berömda glaskonstnärer i Frankrike under 1920-talet. Och det innebär ett stor hemlighet som jag tror ingen även på Systembolaget här i stan vet. Du kan beställa idag den här och du får kopior av en antikvitet som från en av världens ledande glastillverkare eller glasdekoratör. Så att metallurgi kanske den bakgrund. Visserligen vi gjorde vissa kurser gemensamt med äkta metallurgen men sidospår på glas. Efter universitetet jag jobbade för den största glastillverkaren i England. Då hade de ungefär 14 olika glasbruk. Ganska många i Skottland därför att det finns också en dryckare i Skottland som kräver en hel del flaskor. Och en del av de flaskor är ganska påkostade också. Och det var nere i London. Under den första året jag var skickad till Sundsvall av alla ställen. Därför att den dominerande glasblåsningsmaskinen är amerikanska ursprungligen. Och amerikanerna hade köpt Sundsvallsverkstäder, ett väldigt gammalt företag mitt i Sundsvall. För att tillverka maskiner på samma sätt som samma typ av maskin som USA.
Och de upplevde en stor efterfrågan i Europa. Tyvärr väldigt mycket för Östeuropa. Så att just efter jag hade varit där på besök och utbildning som kund, ett halvår efteråt såg jag en annons för jobb i Sundsvall. Och jag sökte mig dit. Och villkoren lät ganska bra. Lill var här i Lund, eller i Sverige. Och det fanns vissa attraktioner. Då för 4 år jobbade jag mest i öststaterna. Väldigt tuff år. 10-12 veckor i taget istället typ, eller länder typ Bulgarien, Rumänien, Jugoslavien, Israel. Och det var en tuff tid för oss båda faktiskt. Tuff längden tid hemifrån. Tuff också därför särskilt i öststaterna. Fabrikerna var ofta väldigt farliga. Jag har varit i närheten av en situation när en ingenjör fick ström genom huvudet från en naken kabel. Han stod på sidan om mig och ramlade ner på golvet. Och, ja, det var allvarligt. Och sen i Israel, vi var där när israelerna hade attackerat både Egypten och Syrien 1967. Så jag har varit i nästan i Damaskus från det israeliska sidan. I alla fall det var ganska jobbigt där, intressant tid. Jag bytte jobb i Sundsvall och blev ansvarig för kundutbildning där för 4 år. Och sen Lill hade fått jobb på byggforskning i Gävle. Vi flyttade hit ner och då började med Sandvik, sågverktyg, sen korrement och sen avslutade jag formellt anställning på patentavdelningen. Så att man har en viss intresse för Bessemer och hans patent. Sen en väldigt intressant period, tyvärr lite för kort tyckte jag, var som guide. Guide för Sandvik, huvudkontoret och för när på verket. Också för Högbo och sånt. Jag är fascinerad av industrihistoria och särskilt under första industriella revolution och vad jag kallar för den andra. Och det är den som ligger bakom vad jag tänkte prata om ikväll huvudsakligen. Livet under 1800-talet fram till Bessemer, fram till Göransson, fram till Edskens och ganska mycket livet i världen därefter. Därför vad hände här var en total revolution och vi lever idag i en värld som utan Edskens skulle ha sett ut ganska annorlunda, tycker jag. Jag har en negativ tendens ibland tycker jag. Gubbarna brukar vara sådär. Under senaste 10 dagar har vi haft en väldigt positiv upplevelse. Vi var på den här musikal på Folkets hus. Det är en av en serie om brukslivet och sådana saker. Otroligt professionellt i alla sammanhang. Musik, sång, dans, text, budskap, alltihop tyckte vi. Och det var en väldigt positiv del av livet här på bruket tycker jag. Och otroligt professionellt. Trots att de var amatörer alltihopa. Det var den positiv. En annan sak. Jag till och med nästan angrep Peder på Folkets hus under veckan. Han ska ut på kaffe och så. Nu har de stängt utställningen. Utställningen på huvudkontoret som jag varit delvis inblandad i för ganska många år. Den stängs nu. Och jag tycker det är tragiskt. Så mycket jag vet, och jag kan ha fel, men så mycket jag vet, det kommer inte att ersättas. Och där hade man en bra inblick i företaget. Jag har haft en hel del debatter med olika chefer som har utformat den. Jag var inte alls nöjd med utställningen och utställningens utveckling.
väldigt lite om innovation till exempel. Men att det skulle försvinna totalt tycker jag är tragiskt. Men det händer ganska mycket på företaget idag. När det gäller information till besökare, bosatt, det ena och andra. Det är en sak som jag reagerar negativt på. Be om ursäkt om ni har en helt annan uppfattning. Men år efter år broschyrer den här typ, Visit Sandvik, har producerats på engelska och svenska huvudsakligen. Och man får den här, det tillhör vanligheten att en kommun i en inledningstext som den här tar chansen att skryta om hur fantastiskt bra och unikt allting är just här. Men är det verkligen någonting i Sandvik? Är verkligen någonting i Sandviken unikt? Och jag vill påstå att det finns väldigt mycket unikt här. Det är inte unikt, tycker jag, är överdrivet att vara ensam i världen med någonting. Men lika förbaskat, det finns väldigt mycket här som vi bör vara stolta över. Som engelsman jag säger direkt Ralph Erskine. Ralph Erskine är en världsberömd arkitekt. Men vi är väldigt dåliga att informera gästerna om detta. Inte prata om kring huvudkontoret, Bessemerkonverter, allt den här. Jag nämnde vår barnbarn och hennes sökande efter någon karriär. Och jag menar, det finns mycket här att attrahera. Vi har Göranssonskolan och allt sånt. Så det finns, tycker jag, mycket vi kan göra för att sälja Sandvik och Sandviken till folk som är här. Men vi också bör tänka på vad är det för folk som vi bör försöka påverka, informera med den här typen av information. Det är många besökare. Vi bor mitt emot bruksgården så vi ser en ström av besökare hela tiden och de vandrar iväg förbi Bessemerkonverter. De vandrar förbi ånghammaren och det finns knappt någon skylt i stan. Det finns skyltar från länsstyrelsen. Det finns en vid Valhalla. Jag hörde tal om att det finns en också vid Rosengrens, ett tryckeriet där. Det finns en liten skylt på Bessemerkonverter där som säger att den var i drift från 1874 till 1947. Det är ingen dålig budskap, men det är bara på svenska och det finns mycket mer man kan säga. Så jag efterlyser bättre information. Egentligen när jag har jobbat att samla information senaste år, jag har mest haft tankar att försöka få någonting ut i tidningar. Och jag blir väldigt glad. Den här är en bitidning till ny teknik. Och ibland tar de artiklar från den här tidningen in i huvudtidningen. Varför jag nämner den är att ny teknik har en väldigt stor distribution. Den här har desto mindre. Och i februari tror jag de faktiskt hade en kort artikel om Bessemer och Göransson. Och för en gångs skull nästan allting är rätt skriven. Men det finns mycket mer som är inte skriven. Men det finns hopp. Men jag skulle gärna försöka få ut mer information. Så på sätt och vis jag kanske inte rätt person att prata här ikväll. Ni sitter med mycket mer kunskap och lång kunskap än jag. Men jag hoppas ni får någonting från presentationen nu och att gärna komma med kommentarer även om det är negativt. Jag vill gärna få feedback därför att jag har jobbat med den här ganska länge. Okej, kan vi köra lite
siffror och sånt. Mycket spännande. Jag kallar den Från järn till stålålder och nästa bild ska illustrera en del av den. Det är inte bara därför jag är engelsman och har rötter i England att jag växlar huvudsakligen mellan Sverige och England. Det är därför att England då var på spjutspetsen för den industriella revolutionen. Den som började med ångmaskiner vid sekelskiftet 1800-1900-talet. Och då har jag tittat på helhetsbilden för England. Och den här är total, den här BNP, bruttonationalprodukt. Den total UK-ekonomi från 1830-1900. Och vi ser här att det är en helt annan lutning efter den här perioden. Det är inte bara teknik, det är politiska grejer, det är krigsföring och allting sånt. Jag kommer till den sen. Men det är en kraftig ökning. Det kan vi kanske vara överens om vi tar nästa. Och jag vill påstå, och det finns många andra ute på nätet som är mer kvalificerade än jag bedömer, att den första industrirevolutionen var ångdriven. Vi har Göransson som åkte till England för att köpa ångmaskin. Ångmaskinen har kommit in först på gruvindustri för att dränera gruvorna. Sen började bli rörlig i samband med järnvägen. Och vad vi såg på den kurvan kan man argumentera till och med nationellt bruttonationalprodukten började plana av. Och en annan industriell revolution började. Och här kommer vi in på de här politiska faktorerna. Man har avskaffat vad jag kallar för corn laws. Det var begränsning om eller total stopp på spannmålsinförande i England. Amerikanska inbördeskrig slutade. En lagstiftning i USA gjorde att man kunde öppna upp Middle West, de här stora prärieområdena, för jordbruk. Första järnväg tvärs över USA. Tysk-franska kriget slutade. Men här i Sverige, som många vet, inte minst Sandviken var drabbad, den här hungersnöd. Det är en bok som har kommit ut nyligen om svälten och det är skrämmande hur allvarligt det var. Och det var en stor bidragande effekt till varför folk emigrerade. Och sen rent politiskt igen näringsfrihet 1864. Alla de här bidrog till en ändring i kurvan. Ta nästa. Men varför kallar jag den för järnåldern till stålåldern? Den här system av stenålder, bronsålder, järnålder, den här stammar från museivärlden, arkeologen. De vill ha ordning på deras olika fynder. Och istället för att bara sätta ett årtal, de vill titta på en teknisk utveckling. Men jag vill argumentera det andra också att egentligen det är helt rätt att prata om en stålålder. Därför att kontrast mellan järn och järnprodukten och stål är så kraftig att det har en berättighet här kallad från Edskanstiden. Stålåldern. Men stål är en av legeringar egentligen för järn. Det är bara ett procentskillnad hit och dit. Vi ser lite grann här. Nästan ingen kol alls. Man kan tycka det är oväsentligt. Men egenskaper i stål, möjligheten att
valser, smidighet, den biten. Den har gjort den till en produkt som man bör titta på historiskt för sig själv. Och då kan man, de som är insatt bättre än jag i den här, man kan argumentera att även under järnåldern man kunde producera stål. Men jag har inte hittat en bra svensk översättning. På engelska kallas för heat and beat. Om man tar en tackjärn och gjutjärn, en tackjärn och försöker minska kolhalt. Man gjorde den genom att värma upp den så det är glödande, hamra ut den, exponera den till eld och bränna bort kol. Och gång efter gång, kanske ett 10-tal, 20-tal slag varje gång, värma upp igen och slå och elda bort, bränna bort den inre kol. Det kräver otroligt mycket tid, energi och inte minst kompetens. Man gjorde svärd till exempel, lång, smal vapen, verktyg under järnåldern i det bästa fall stål. Därför det fanns smeder som var så pass experter att de kan hantera den här processen. Men i till exempel vikingatid, det var inte många som hade svärd. Därför om man hade ett svärd, långblad och man ska ut och kriga, man vill inte att den bryts av mitt i det hela, därför att då var det slut. Inte bara för svärden men också för gubben. Men det fanns bra svärdsmeder, swordsmiths på engelska. Folk ska behärska det här problemet, jobba med långsmal järnkomponenterna, få bort kol för att få stål, eller ännu bättre en blandning av olika stålsorterna för att mjukhet, hårdhet var lämpligt blandad. Och vi har också tillgång till de berömda svärdsmedjor, de som gjorde svärd, särskilt på Rendalen och Island. Jag kommer inte ihåg alla detaljer, men den här som jag nämner, Ingelri, var en dam på Island som hade en svärd som kallades för benbitare. Och jag tror, om jag minns rätt, hon använde den mot sin gubbe. Sin gubbe uppförde sig inte ordentligt, så han fick smaka på benbitare. Men det är ganska många relativt mässigt svärd, huvudsakligen svärd, i den här tidsperiod som vi känner namnet till idag. Och sen finns det områden som är berömd. Rendalen, Toledo, Spanien, Damaskus, Japan inte minst, samurajsvärd, Indien och Kina. Okej, ta nästa. Men i samband med Edskens, Göransson, det är en väldigt lämplig tidpunkt när det gäller järnvägen. Jag erkänner direkt, den här är efterfrågan igen i England och jag har inte lyckats hitta siffrorna från ungefär här. Den siffran är rätt, men ni ser det är misstänkt att det är en rak linje. Det kan inte, men jag har inte lyckats än så länge fylla in den. Men tendensen är väldigt klart. Va? Att efterfråga järnvägsrails i UK i kilometer var kraftigt. Vi Sandvikens bor, om jag får räkna med det, vi brukar räkna att Göransson och hans medarbetare, när jag säger Göransson, jag vill inte överdriva hans insats. Han var väldigt beroende av folk härifrån eller från
Högbo. Också folk från järnkontoret, professor Eggerts och sånt. Han var beroende av ett lag. Men Göransson, vi har den här berömda historien att han gick ut på hans namnsdag 18 juli 1858 och sa nu har vi lyckats i Edskens. Vad har inte kommit fram så ofta, och jag har aldrig sett den till ett par veckor sedan, att från brittiska ambassaden i Stockholm gick en meddelande till en väldigt hög politiker den 8 juli, 10 dagar innan Göranssons annons. Och då står det till Lord Malmesbury, ledare för överhus och utrikesminister i England. Det knappt går att gå mycket högre. Att de här prov som svenskarna håller på med i Edskens, de håller på att lyckas. Så budskap om Edskens var välkänd och också av intresse till utevärlden. Sen strömmade in gästerna under augusti och vi hade minst 8 olika nationer i Edskens. Åkt tåg till Torsåker och sen häst och vagn resten av vägen för att titta på undret. Men efterfrågan steg ordentligt. Nu tar nästa. Bevis i England att stålrails var av intresse. De testade stålrails kontra, jag skriver valjen, jag vet inte, Smedsgårdens Annex, i crew faktiskt. Och resultatet efter 9,5 miljoner lok och vagnar hade passerat, stålrails hade knappt någon slitage alls. Och de fortsatte den här prov på den här järnvägsknut 3,5 år och slutsatsen var att stål ska ha en 10 gånger längre livslängd än det klassiska järn från förut. Den här bekräftar dessutom livslängd är inte bara kostnader för new rails, det är också förlorad transport. Man måste byta ut rails, man måste stänga av den sträcka och förlora inkomst. Ta nästa. Och där har vi en av dem som jag var förvånad över när jag hittade den här. Men det visar, tycker jag, varför förmodligen kurvan och efterfrågan för stålrails var så markant. Här pratar vi, alla de här var, de perioden var det huvudsakligen smedestål i rails. Och kostnader för underhåll, noll där. Du ser vilken ökning det är i kostnader för underhåll. Och den här är i dåtidspengar. Så det är otroligt mycket, jag kommer inte ihåg precis hur det är, men det är den här som är det viktigaste. Här är järnvägen, de håller på fortfarande att investera mer och mer, söker tillstånd från parlamentet, från riksdagen att bygga ny järnväg och sen börjar folk säga stopp, titta på underhållskostnad, vi måste ha stålrails. Okay. Ni får gärna hoppa till om ni inte tror på det. Det är inte säkert jag kan försvara mig, men USA var ganska lik, men vi hade den här med inbördeskriget, vi hade öppning av the Wild West och sådana saker. Och vi hade också en gubbe som heter Carnegie som var ganska viktig spelare här. Prisutveckling för rails 67, 1884. Valjen som jag kallar Smedsgården dog ut totalt. Innan det dog ut, det var den volym av rails för en kostnad per ton av $83. När Bessemers stål var tillgänglig, det var ganska dyr i början, men den sjönk ordentligt. Men volymerna, de var enormt.
Och sen Carnegie, järnvägsbaronen, han såg till att öka Bessemerprocessen. Man jobbar med mycket större volym och på så sätt dra ner priserna. Och den här är en otrolig utveckling 73, 75, 90. Jag hade min son, han gick på college i Kalifornien. Och det här är nu 4 år sedan. Och då läste han också amerikansk historia. Och nu är ju amerikansk historia inte så lång, så gammal. Men de hade kommit in då på lite mera teknikutveckling. Och så hade den här professorn sagt att ja, och det är ju egentligen tack vare Bessemer som vi överhuvudtaget har USA. För utan järnvägen så hade det aldrig blivit USA. Och då räckte ju grabben upp handen och så sa han, ja det kommer från min stad. Så ska det låta. Ja. Så ska det stå i rondellen denna. Ja. Om det var USA det ska stå, här kom världens stål. Om vi lämnar tåget, inte så många bilder kvar nu. Den här att ståls tillkomst, billig stål, massproducerad. En väldigt viktig sak här tycker jag är som jag nästan aldrig ser skrivet. Det skrivs i den mån det skrivs om den här typen av saker om masstillverkat stål som alla ska förstå vad det innebär. Men det är mer komplext än detta. Fram till Bessemer egentligen, till den här processen lyckades. Egentligen det var bara möjligt att tillverka 50 kilo stål samtidigt. Det fanns process, crucible steel och puddling som kom i början av 1800-talet. Men de löste inte problem när det gäller volym, arbetskraft, energi och sånt. Så att det var väldigt viktigt på många front och det är inte alltid man har en klar bild av vad masstillverkning innebär. Vi hoppar på fartyg. Det var inte bara järnvägen. Järnväg var kanske den kreerande behov av stål för att ersätta järn. Men fartygsbiten var väldigt viktig. Lloyd's Register är världens myndighet för att sätta upp regler för fartyg, för försäkring av fartyg internationellt. Så vad de säger, jag vet inte hur strikt det är idag, men det var viktigt. Du fick ingen försäkring om inte du följde Lloyds regler. Så att när stål började bli aktuellt istället för järn för skrovarna 1870, de ändrade regler. Om du använder stål får du minska vikten av skroven. Självklart den påverkar i den andra riktning. Last, du kan ha mer last eller du kan ha mer bränsle så att du når till Australien på en resa istället för att behöva tanka kol i Sydafrika. Men den här är viktig. Jag skulle gärna se en plåt. Men en villkor då, förmodligen det höll inte särskilt lång, men den villkor var varje jäkla plåt på skroven skulle stämplas med en fartygsbild och ordet steel, inte järn. Andra aspekter av fartygskonstruktion, ångmaskiner utvecklades för alla ändamål, inte minst fartyg. Mer effektivt, mer kraft per ton av motorvikt och dessutom propellerschaft slog ut skovelhjul.
Här har vi en bra exempel när vid hammaren framför huvudkontoret. Vad har vi där? Vi har en drivaxel till en fartyg. Stål i ångpannorna, förbättrad säkerhet ordentligt. Och konsekvensen, världshandel minskad fraktsatserna över Atlanten med 50%. Världshandel med 400%. Det är ingen små siffror vi pratar om statistiskt. Den tycker jag den här har kommit fram ganska nyligen. Titanic ligger ganska djupt, jag kommer inte ihåg hur djupt, men långt djupare än dykare kan komma ner till. Då använder man robotarna för att komma dit ner. Men de har tagit upp vissa prov. Bland annat har de tittat på hur plåtarna på Titanic ligger. Så mycket jag förstår har hon kört rakt i den här isberg. Och tydligen plåtarna, om vi har akten där, har knuffats bakåt. Och de har tagit upp vissa av niterna. Det är förmodligen hundratusentals niterna för att nita sådana fartyg ihop. Det har visat sig att många av de här niterna var av dålig kvalitet. Slutsatsen från den här arkeologen är att det kanske inte hade räddat Titanic, men åtminstone kanske flera hade lyckats komma under innan hon sjönk. Så att även en nit kan påverka. Vi tar nästa. Och sen den heliga cykel. Ofta pratar vi om automobiler och sådana saker. Men jag tycker personligen, när Lill och jag var bosatt i Lund, vi skulle åka ner till stugan utanför Ystad, fattiga studenter och sådana saker, cykla från Lund ner till Ystad. Och Lills mamma var över 60 då. Vilket jäkla fart det var av tanten tvärs över Skåne. Cykel var en mer kraftig definitivt tycker jag än automobiler för den sociala sidan. Och inte minst för kvinnor. Det ändrar kvinnors kläder också. De kan inte ha de strikta kläder. Det krävde en lättare klädsel och sånt. Så att tidiga cyklar var ofta hemmagjort eller gjort av busmeden, trä och järn, enstaka produkt efter kundens behov. Stålrör öppnade upp vägen för massproduktion av cyklar 1870. Den här skotsman Dunlop uppfann, har vi lärt oss i skolan i England i alla fall, kanske var andra pneumatiska luftdäck. Och även många av de tidiga bilföretag egentligen började från cykelsidan. Sen, det förvånar mig, jag har hittat siffror 1965, världsproduktion av cyklar och bilar ungefär jämnt 20 000. Men sen 20 miljoner, förlåt, tack. Bra, du är vaken i alla fall. Sen det har varit den här cykelrevolutionen vi känner till. Jag erkänner direkt, många av dagens cykel har inte så mycket stål. Det är kolfiber och gud vad eldriven och sånt. Men cyklar var väldigt viktig. Inverkan på samhället, transportmedel för människor men också för varor. Jag tycker så fort man ser en bild från Indien eller Filippinerna, man ser tvåhjuling eller trehjuling med otroliga laster av det ena och det andra. Det har varit, och säkert vill framtiden komma att vara en väldigt viktig inomstad transportmedel. Effekten av cykel kan inte överdrivas. Rörelsefrihet, förändrad mode. Alla påverkas, inte minst kvinnor. Och sen andra områden som man kanske inte tänker på. Byggnadsindustri, skyskrapor i USA, man vet att de har stålram. Men betong, vi bygger så väldigt mycket med betong. Men betong är ingenting utan stålförstärkning. Den här katastrofen i norra Italien var delvis ombyggnad, men det är också
tror jag ett problem med bristfälliga eller rostiga järnförstärkning i betongstrukturer. Och hängbroar också. Det finns mängdvis av exempel där. Försvarsmaterial. Bessemers intresse för en metod för stål härstammar för hans intresse att förbättra kanoner. Han var frankofil, hade regelbunden kontakt med fransmän på alla nivåer, bland annat en hög rankad militär som han pratade kanon med och fick klart för sig att det behövdes bättre material, stål, för kanonerna. Sen metallurgi har jag skrivit som rubrik här. När man kunde bara producera 50 kilo per gång. Jag är ingen metallurg, men jag tar för givet man kan inte öppna upp alla möjligheter när det gäller legeringar. Lite vanadin, lite krom, alla de här möjligheterna. Edskens, Bessemer, Göransson, genom den volym man kunde leka fram nya produkter. Det finns en som Hadfield var en Sheffield-professor och det är den här som kallas för deformationshärdning. Att det är typiskt för traktorer med de här skuffel därför att de mer man misshandlar dem, de hårdare de blir. Och det är Hadfield stål. Snabbstål för verktyg. Rostfri stål kom ganska sent till Sandvik, men i världen kom den 21. Och sen har vi, när jag jobbar på såg och verktyg av någon anledning, jag kommer inte varför, men man tittar på stålschlüssel, den här tjock bok av tusentals olika stål. Vad jag vill säga här är att jämfört med brons och sånt, det är inte så många varianterna. Stål är en hel flora och är fortfarande. Sen en sak som Sandvik förvånar mig över väldigt mycket. Vi hade den här Nobelpristagaren i Sandviken, jag tror det är 2004. Och då eller strax efteråt, han bekräftade att en av Sandviks stål, Nanoflex, var av den udda kvasikristall som det är inte glas, det är inte vätska, det är inte klassiska kristallstruktur, det är någonting mitt emellan. Och sen mycket vad jag pratar om är första industrirevolutionen, driven av stål, av ånga och argument finns för att med hjälp och hörnsten av tillgång till stål kommer man in på en ny fas som inte bara av mig men av många andra kallas för den andra tekniska revolutionen. Tillgång till massproducerat högkvalitets smidbart stål. En period som de kallar Age of Energy, korsbefruktning. Det var så många aktiviteter på gång att man kunde dra nytta av andra utvecklingsområden. Sen påverkad under den här perioden transport, vi tittar på fartyg, järnvägar, cyklar, bilar, fartyg. Och sen kommer senare under 1900-talet elektrifiering, telekommunikationer, kemikalier, gödsel, olja, petroleum. Mängdvis av helt nya områden. Och sen om jag tillbaka till hemlandet igen. Effekten i England, väldigt lik här. Jordbruksmekanisering, inte minst i USA. I England nästan 100 000 på ett 10-årsperiod. 100 000 mindre sysselsatt i jordbruk. Industriproduktionen flyttas till ny större fabrik, lokalisering bestämt av logistik. Jag är en stor fan av Göransson och hans gäng. Man kan alltid hitta någonting negativt, men i stor utsträckning väldigt positivt.
hur den gubben klarar sig med den press, finansiellt, tekniskt, allting annat. Jag förstår inte. Han hade lyckats i Edskens. Han insåg begränsningen direkt, tror jag. Han måste bygga en helt ny fabrik med masugn och konverter, eller flera konverter på sidan om varandra. Annars skulle han inte vinna alla de här fördelar. Han måste ha logistik. Mycket större volym. Han måste få in malm och kol och gud vet vad. Han måste få ut färdiga produkter. Och att balansera den när det var det ena konkurs efter det andra. Och att tänka på en långsiktig satsning. Ska jag satsa på att tillverka rails? Enorm efterfrågan. Men han gjorde inte det. Han satsade på de här wheels, den här tires, de här ringarna för lokomotiv. Och det var rätt satsning. Tills holländare och tyskarna satte en tull på den, men det var politisk inblandning. Men det var mycket bättre satsning än rails i alla fall. Och med vattenkraft också. Det är opålitligt om man har en torr vinter. Man har brist på vattenkraft. Och sen järnvägen medförd nya städer, ändringar i befintliga städer, men också att vissa städer blir spökstäder när de inte passar in. Okej. Och i samhället, igen UK, mycket negativ, bedrövlig arbetsvillkor, säkerhet, lön, barnarbete och det ena och andra. Den här tyckte jag ganska bra. Det påverkar, eller illustrerar den här på teatern om draget. Industri behöver arbetskraft och vill gärna dra barnen ut från skolan. Jag tycker det var lite överdrivet, men det förekom. Och sen konflikter. Jag menar, vi har goda vänner från Mackmyra och Mackmyra var ganska berömd för konflikter mellan ägare och arbetare. Fackförening växt fram. Några industrifamiljer i UK, främst kväkare, bygger modellbyar som jag säger. Det finns klassiska exempel i Leeds, en gubbe som heter Salt byggde en jättefin område. I mina hemtrakter Birmingham, Cadbury choklad byggde en stad. Port Sunlight, en tålkung i Liverpool, byggde en stad. Och inte minst Carnegie i USA. Ibland var det mycket religioner, frikyrklig, men inte alltid. Och jag tyckte, sum of kardemumma, jag tycker de flesta av de här var positiva. Och sen politisk markägare förlorade förmögenhetsmässigt och makt. Det finns fortfarande en överhus i England som jag tycker är lite konstigt. Men rika markägare har inte alls särskilt mycket makt left. Och sen har man tillväxt av medelklass och specialister. Och sen det ledde till krav på rösträtt till allmänheten som tog sin tid. Ja. Jag vill gärna att ni tänker igenom det lite grann. Jag tänker på en plats i världen. Och det finns olika saker. Det kan vara nu eller det kan vara historiskt. Någonting har funnits och någonting har hänt. Byggnader. En bostadsområde berömd för att vara ekologiska och klimatsmarta lösning plus människovänligt. Okay? Det finns också på den här stället en stor multi-arena med kupig tak. Väldigt definierad. Industri, det finns eller har funnits en Bessemerverk. Bessemers stålverk, ska vara rätt.
vattentransportled i närheten. Och närheten under 1800-talet till viktig varvsindustri. Idrott. En gång plats för idrott i världsklass. Lång historia kopplad till bandy. Kyrkan. En berömd präst mördad av hedningar och bosatt här. Sen lägger jag till fusk. Här tillverkade de 2 första telegrafkablar för att gå under Atlanten från Europa till USA. Då rasade. Vad fan är det? Någonting måste vara fel. Sista bilden. Jag är alltid förvånad över den här. Jag lämnade Sheffield. Fick jobb direkt. Och den jobb låg här, det var ett glasbruk. Men det är min privata biten. Här är Themsen. Central London är där borta. Och den här är Greenwich, gamla. Den här är en lekplats för Henry VIII. Han hade en palats här. Se om jag kan ta dem. Kan du? Ja, det kan du inte. Okay. Se om jag kommer ihåg allting. Det finns en kupola här. Millennium. Jättestort. Det är inte nu tänker jag Sandviken kontra den här trakten. Kupola här, Millennium. Bessemer, han glömde att tala om för oss i hans memoarer. Men han byggde ett stålverk här. Varför det? Därför att här i Woolwich armén hade en central, en av de huvudbyggnader eller industriområden för armén där och flotten längre ut i Chatham. Bandy bör vi ta ganska snabbt. Bandy, ni kanske vet, uppfanns i England. Vågar jag säga det. Det var ganska många riktigt kalla vinter under senare 1800-talet särskilt i London. Och här nere i Crystal Palace, det är ungefär 6 kilometer här. Det skedde en bandymatch. Okej. Landhockey på is. Men ändå tycker jag bandy. Den skedde 1870 någonting. Jo, bostadsområde är ekologisk. Erskine har hans sista projekt. Jag tror inte han var i liv hela tiden. Men det var på andra sidan den här som kallas för Greenwich Peninsula. Det är en ganska modern Erskine område. Det är inte bara en enstaka byggnad. Det är väldigt lik, men 3-4 decennier senare som nu är bruket. Nu Arena Klavier, Bessemer stålverk, vattentransportled under 1800-talet, Themsen kanske, men Storsjön kan man säga var viktig under den här perioden. Varvsindustri, en del av Älvstrand som Göransson var vd för, var varvindustri i Gävle. Idrott, en gång plats för världsklass. Vi har, var det 58? Wales, Mexiko, matcherna här. Jag tycker det duger. Och världsklass. Är det någon som såg equestrian, hästridande i London Olympiaden? Det skedde helt otroligt tycker jag. Du har observatorium i Gävle. Det är där som den här nolllinjen går. Och ni har en park som är ganska lutande. Men hästarna, de här hästridningsbiten skedde i Greenwich. Helt otroligt. Och sen kyrkan. Vi har Stefan vid kyrkan här. Min första skola var St. Alphege. St. Alphege var en anglosaxisk präst i Greenwich som slås ihjäl av de här jävla vikingarna.
Jag tycker det är otroligt, det är totalt ointressant egentligen, men vilket tillfällighet att jag kan åtminstone försöka lura. Jag hoppas ni har fått någonting från den här. Jag är väldigt orolig och besviken att inte minst den här kombinationen av nya bruket och gamla bruket. Det finns knappt en skylt där. Den tycker jag är nästan värd världsarv. När det gäller kring huvudkontoret, jag vet att det är Sandviks mark och det ena och andra. Men vi har en Bessemerkonverter där. Kellum Museum, som är huvudmuseum tekniskt i Sheffield, de har en lite större konverter. Men de säger glatt och ledig fortfarande efter många år. Det finns 3 Bessemerkonverter i världen. Vi har Högbo, vi har Forsbacka, vi har här. Jag tror det finns en i Avesta. Det finns, jag hoppas inte de har dumpat den, men Tekniska museet har en jättestor inomhus konverter som de vill gärna bli av med. Därför de fattar inte dyft vad det är för någonting och vilken historiken. Så att jag är besviken att det finns så lite intresse för teknik och tyvärr lite besviken att kommunen här och inte minst länsmuseet inte vaknar till. Jag vet de har ont om pengar. Men om ni har varit nere i Gysinge, det är ganska bra skyltar där. Varje påsk sticker vi ner med yngsta barnbarn. År efter år. Och vi behöver inte underhålla. Han springer runt på naturen. Okej, den är från nationalparken och sånt. Men det finns oerhört mycket. Men de har 6-7 stycken väldigt bra informativ skyltar. Med lite engelsk, tysk och fransk text. Jag vet att man ska ha app på allting, men jag är så pass gammal att app på sin plats, men kan man planera, vill man ha huvud i den här, kan man inte läsa en skylt och prata om för barnen och sånt. Nu slutar jag. Tack för mig.